Hantera det. Pappa, stopp. Pappa, kunde du vara med? Så. Hej då! Okej, fire and hold. Vart hamnar den? Ja, den har inte landat där. Där landar den. Åh, vad kul! Min pappa kommer köra mot oss. Undrar vad man ser. Vägen? Ja, du såg hur plasket är ute. Yep. Okay. Fire in the hole. I see them. I saw you. Det var gurkor. Var det gurkor? Ja, det är gurkor.